Välkommen in i Bankeryds kyrka. Nu är vi framme vid dopfunten. Och dopfunten är en symbol för Jordanfloden där Jesus döptes. Men också för graven ur vilken Kristus uppstod. Genom dopet har vi alltså dött och blivit begravda med honom, Kristus. Står det i Romarbrevet 6:4. Att dopfunten är av sten symboliserar klippan ur vilken Moses slog vatten. Dopet är ju ett sakrament, vilket betyder att det är en helig handling instiftad av Jesus.